Ja, vi hade ju samordnat oss lite dåligt med kyrkan. Det visade sig att det var kafégudstjänst precis exakt samtidigt som vi satt. Ja, antar att alla rockfans är där nu. Så. Vem vet? Vem vet? Vi skulle ju konkurrerat med fika. Det är liksom en vinst man inte kan få. Ja. Ja, det är fantastiskt vad här i Jörn. Jag får säga att Jörn är på många sätt anledningen till att vi är ute och far i Sverige. Jag läste en artikel om det här med, ja, ni vet, det här med skolan, Jörn. Hur ni hanterade det. Det var väldigt inspirerande för mig. Jag tänkte att, ja, det är ju fan att det inte ska vara liksom andra platser än de stora städerna som ska prioriteras. Och då tänkte vi att, nej, då skiter vi i dem. Då åker vi bara och turnerar och spelar på de mindre ställena. Så att det var tack vare er, helt och hållet. Vi skulle ha spelat där förra året, var vi tanken, men Kusfors snodde oss. Så att, men nu är vi här i alla fall. Äntligen, ja. Är det någon som har varit och badat idag på smygpremiären av badhuset? Ingen? Ingen. Ja. Va? Var det gött? Det var grönt! Ja, det var grönt. Härligt. Ja, det är ju bra att något kommer igång. Ja, precis. Ja, jag har läst om skandalerna. Jag är uppdaterad. Ja, som ni ser, vi tar oss kanske inte så jättestort, så själva på så jättestort allvar. Det kanske märks på våra kläder, om inte annat. De är fantastiska, men kanske inte så seriösa. Det är jättebra, det fanns tre syften. Det var ju att vi skulle se väldigt snygga ut, sa vi till våran. Det är en designer som har gjort dem här. Och sen sa vi att de skulle hålla oss varma. Och så sa vi att de skulle rädda oss från knott och mygg. Jag tror vi lyckades med att se snygga ut, men sen de andra två gick väl sådär. Att man inte behöver göra som alla andra. Gör ni ett strålande exempel på det här. Att man bara, någon har bestämt så här eller ska göra så här och så här. Låten handlar egentligen kanske om så här personligt plan. Att man måste gå i skolan, så måste man skaffa ett riktigt jobb. Och så måste man skaffa tre barn, så måste man köpa en villa. Så måste man ha en kombi, så måste man ha en hund. Ja, ni vet, allt det här som folk bestämmer. Men man kan ju absolut applicera det på ett större perspektiv. Till exempel, gör någon säger, ja, ni ska ta en skola. Det är bara, ja. Skit väl vi ska ha skola i alla fall. Ja, den här låten handlar liksom om det perspektivet, den attityden att ja, det struntar väl jag om någon har bestämt något. Jag gör ju det som är bäst för mig. Den heter Följa John.
kan komma in. Det finns massa plats att sitta på. Om ni tar... Man får stå utanför också. Ja, det skrämde bort, Lisa. Du får inte säga något. Det ska vara sådant lite där.